Hej det June Simmons. lyssnar på Alex room Service, men ni det. Salve Kvick och Näsan i Blöt och välkomna tillbaka till Alex Room Service som idag firar en alldeles speciell dag som redan efter kommer att vara någon sorts helgdag för oss alla. Hoppas jag verkligen. Vi kommer strax att gå in på, på dagens avsnitt och dagens tema. Men jag tänkte bara först, vi, vi, vi kör en runda runt bordet här. Jag hoppas, hoppas ni har det bra. Jag har det ganska bra. Ganska nöjd. Jag har precis fått veta att vi har ju sänkt priset på boken. Det har jag inte precis fått veta för det har varit känt några veckor men jag har sänkt priset på boken och där är inte så många kvar. Jag har typ tio kvar själv. Så är det någon som är i sista eh, sådär och, och inte har köpt eh, Pantrar i kräm del 2, The return of the Panthers. Så eh, finns den på Ginsa för 99 spänn. Kanske någon vecka till eller några veckor till. Och sen så har jag några ex som ni prompt vill ha något, någon kråka i. Eller något sånt. Och sen är den lika slut som del 1. Eh, och sen eh, så är det slut. Så tack för det kaffet igen och det är snällt av er. Jag hoppas att den har smakat lika gott som den första gjorde och som mycket annat i livet gör. Jag, jag har även fått in en massa vykort, väldigt trevligt. Det kommer att bli, jag tänker att vi, man ska ju ha roligt när, när det är som bäst och, och, och även. Så jag tänker att det blir påskavsnittet. Så ni, det är ju den 18 idag när detta laddas upp. Och 18 mars, då, inte, 18 oktober eller något annat. Och ni som då känner för att eh, skicka in och som inte har hunnit eller inte har velat eller inte har känt att det där är väl inget för mig, inte kommer väl jag komma fram. Alla kommer fram. Även Fassan som var rolig och skicka ett kort och, och någon sån. Jag, alla kommer att få komma fram tror jag, om jag hinner. Eller så blir det ett 17-timmars avsnitt och det kan ju vara kul det med. Men det har kommit många vykort och det blir ett roligt påskavsnitt, det lovar jag. Det, där är några seriösa frågor, där är några inte fullt så seriösa frågor. Där är några frågor som jag faktiskt har funderat lite på. För jag har fuskat lite, jag har tittat på, för att se, kommer det bara trams? Eller kommer det bara seriösa grejer som jag måste ha någon form av svar på? Och lite av varje kan vi väl säga. Framförallt är jag mycket, mycket nöjd med bilderna. Några av er har verkligen engagerat er i att dammsuga den lokala kommunens eh, turistbyrå på det allra sista vykortet. Några av er har använt er av postens fina app. Där man kan eh, ta en bild själv och eh, skicka som, och så kommer det fram som ett vykort dagen efter. Det har jag med framgång gjort när jag har varit på utlandssemestrar och ville skicka grejer till släktingar. En av er gjorde en seriös ansats till att göra ett riktigt fint kort på det sättet. En av er Titta ut genom fönstret och tog en bild på en gata. Det var också roligt, så att jag, uppskattar, jag uppskattar all form av engagemang. Så kan vi väl säga. Tosig är ni, varenda en, allihopa. Jag, jag dricker lite extra kaffe idag, det får ni vara nöjda med. Det är ju det jag firar, det, det här är en bra dag. Eh, på många sätt, men i alla fall. Vad var det mer jag ville säga? Jo! För de av er som har Facebook, så har ni sett att jag för några veckor sedan la ut, om det var någon som hade filmat Malmö 2010, så saknar vi klipp. Det är ju så här, i korta drag, vad vi vet så är det ingen som filmade hela gigget. För 2010 var det ingen som gjorde sånt längre, utan då hade man mobilen uppe och filmade eller låtar och så vidare. Och det är så det ser ut idag med. Då 2010, 2011 fanns det en Kiss torrent site och där var en spansk deltagare där som kallade sig för kisspep Och han bad att få in så många sådana här mobilfilmer som möjligt. Så just skulle han göra en så komplett Malmö-konsert som möjligt. Han gjorde även andra konserter, så det var inte bara Malmö. Och han kom så långt att han gjorde del 1, 50 minuter, typ första halvan av konserten synkade till soundbord så även om bilden ibland är lite så mobil från 2010 så är ljudet kristallklart och då blev det mycket lättare att titta. Men det kom aldrig någonting mer. Det blev aldrig någon del 2 och till slut la den torrentsidan ner och så blev det inte mer. Och det har varit synd, men så är det en mycket, mycket vacker yngling i de norra delarna av Sverige som nu har tagit tag i detta och velat göra en komplett spelning. Så jag la ut om det var någon som hade filmat Kiss i Malmö Uh, oavsett vad, så skicka, om ni vill vara med och försöka bidra till en komplett film. Uh, så skicka vad ni har. Och jag kan faktiskt, uh, det gav respons så att vi hade lite filmer sen innan. Uh, framförallt hade vi då Kip kisspeps del 1 som saknade en hel del uh, i klipp och sådär. Men det vi har fått ihop nu, och jag, det här tänker jag inte ta någon cred för att jag sätter ihop själv. Jag, jag kan väl vara den där, uh, jag, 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 jag känner mig lite som dalahästen i Malung. Om ni fattar vad jag menar. Alltså det där som alla känner till men ingen vill ha. Så att folk har skickat in filmer till mig som jag har vidarebefordrat till min kära vän och han har nu faktiskt fått ihop en hel Malmö-konsert Den sista pusselbiten kom nu bara för någon dag sedan. Då vi fick in Shout it out loud som var en av de grejerna, halva den var en av de grejerna som saknades. Så han kommer nu att sitta och ha det är ett fantastiskt tråkiga jobbet. <går> att synka upp det här mot soundboardljudet och det, det som saknas nu är några sekunder mellan snack och lite sånt som det inte finns film på. Men det får det lever han ju med. Men på det hela taget kommer vi få en komplett Malmöfilm eh, inom kort. Jag, jag vet inte om han lägger den på sin Youtube-kanal, jag hoppas att jag kan få lägga den på min i alla fall så, så att den kommer ut nu så alla får njuta av det här. Den, för Malmö var ju ändå Även om det inte är det kiss jag samlar på eller tycker är bäst, så var det en förvånansvärt trevlig kväll. Jag hade roligt i Malmö, tyckte det var skoj. Så det är roligt att vi ska få se en hel film från den kvällen. Så får vi väl se om vi kan utvinna någon vätska ur det. Vad har vi mer på agendan? Det är några som har bett om, jag kan ju då avslöja ett avsnitt för hösten, det är någon som har bett om att jag ska göra någon merciful fate King Diamond-utflykt och det har jag faktiskt tänkt själv länge också. Det, det, det är nog det jag har tänkt längst på. Mm. Uh, så det gör jag. Uh, men det, vi, naturligtvis kan man inte göra det nu när det är vår och ljust och fint och, och spirande grönska och skit. Nej, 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 nej. Det, det, det är ju höst och, och elände och blod och död och, och satanism. Så att det, det, jag tänker att det blir halloween-avsnittet i år, det blir någon form av King diamond uh, Merciful fate grej och jag har lite idéer på det som jag tänker, kan jag få lov att suga på den karamellen lite nu här så ska vi se så att, så att det blir någonting bra även fram, framgent. Det ställs ju in nu igen såklart men det visste vi ju redan så det blev väl inga kisspelningar detta, ja hej. Det var Stig, om någon undrade. Det blev inga kisspelningar i år heller här i Sverige men det är väl ingen som hade räknat med det och så vidare. Det, det är en, ett, konstigt, ett konstigt liv och en konstig tid men eh, så länge vi reser oss upp varje dag och står upp så är det ändå det bästa. Faktiskt. För att allt som har varit har varit och det som kommer skall vet vi ingenting om. Så att det är, idag är bäst och imorgon kommer imorgon att vara bäst. Fast är, imorgon är då idag och idag är igår. Och apropå det så, jag berättade ju... Jag vill säga en, en grej till förresten om Facebook. Jag vet inte så om jag nämnde detta i förra, det kanske jag gjorde, men om jag inte gjorde det. Så jag håller på att så jag avveckla min privata Facebook. Jag behåller min Alex Room Service företags... eller företag. <laughs> min Alex Room Service podcast Facebook behåller jag för den är trevlig att ha igång. Men min privata kommer jag på sikt att avveckla. Så jag har tagit bort ganska många som har velat bli vän med mig och jag har bara sparat närmaste 200 just nu som, är såna som jag pratar på Messenger med. Så att om ni har blivit borttagna så är det inte för att vara elak utan då är det för att vi kör kissnacket på room service och så är det bra där. Man kan följa mig på Instagram också, jag heter ju alex-bergdal. Och jag är, jag är nästan lika rolig där som jag är i verkligheten. Eller någonting, nej. Man får följa mig om man vill och vill man inte så skiter man naturligtvis i det. Men det är de enklaste kanalerna att följa mig i när, när man vill vara med om. och när det kommer något nytt roligt klipp eller när, när jag frågar efter filmklipp och så vidare. De andra av er får ju vänta tills det kommer sånt här avsnitt en gång i månaden. Och det är ju helt okej okay, det med, känner jag. Sociala medier på det hela taget är ju... Jag kan känna att det är lite... För min del, min personliga del, så är det lite på väg ut. Det, jag är inte nöjd med, anledningen att jag ska ta bort eh, min privata är att jag är inte nöjd med hur algoritmerna styr och jag är framförallt inte nöjd med att sitta hela kvällar och märka att de går och inte göra någonting. Att, jag, att man sitter i soffan och dumsurfar bara för att man får det här dopamingrejen dopamin eller vad det är när, när det händer någonting spännande. Eh, eh, ja, nej. Det finns någonting annat och Facebook är, ju, är inte en del av det, känner jag. Men eh, jo, en grej som jag, det här kan vi ju prata lite om, för det här knyter lite an till dagens tema. Eh, så en grej som jag faktiskt, jag har suttit och pysslat med nu senaste veckorna är att, som några av er kanske hörde för några avsnitt sen, så eh, gick min farmor bort i höstas. Hon var en miljard år gammal så det var inget konstigt. Och det var inte särskilt sorgligt heller, det var skönt för henne. Och hon hade varit sjuk länge och så vidare. Så det var ja, bra, bra där. Men så kommer allt med och det som hände var nu var att min farsa sparade en låda med alla fotoalbumen som hon hade till mig. Så det var ju alla hennes, alla min farmor och farfars foto då från långt bort i stan och från länge sen fram till idag. Och jag fick hem den lådan för några veckor sedan, och för jag tänkte jag skulle göra ett projekt och sitta och scanna in allting. Det ändrade jag mig ganska fort på, för det är tusentals foto och så vet jag inte vem som är på bilderna. Och det fick mig att tänka efter ganska mycket. Jag satt förra helgen och lyssnade på Camels uh, Music Inspired by the snow goose. Camels bästa skiva enligt mig. Uh, Proggbandet Camel, inte cigarettmärket. Och uh, jag satt och lyssnade på den, hade den igång medan jag började scanna, för jag hittar ganska mycket bilder på mig och min syster när vi var små, som jag aldrig har sett förr. Bilder från min farmor och farfars hus som jag gärna vill ha lite minne ifrån, därför att jag har minne själv men jag kommer att glömma. Och det huset är ju sålt i omgångar nu och håller på att byggas om så att det ser, byggas om till oigenkännlighet som det heter. Så snart finns bara det som finns i mitt huvud och då på de här små papperskorten som jag nu har suttit och skannat in. Och det slog mig när jag satt där, och alla de här miljontals bilderna på gamla släktingar och jättemånga fina bilder från min farfar när han gjorde lumpen och från skoltiden och eh, när han arbetade och... Och det slog mig att det här är ju antagligen sista gången någonsin som någon går igenom de här albumen. Kanske att någon tar upp dem efter mig, jag har inga barn, så min, min blodslinje slutar med mig och det är, det, är, det är uträknat så. Men kanske att någon, han har ju barn och sådär, de kanske, men är man intresserad? Jag vet inte om man kommer att vara intresserad. Kanske blir de släktforskarna. de är 60, men då är denna lådan kanske slängd. Det vet jag inte och jag bryr mig inte jättemycket om det, men jag sitter och tänker på att en gång i tiden har min farmor och farfar suttit och tittat lite på de här. Och tänkt, oh, kommer du ihåg när vi var på Mallorca? Jävlar vad ful du blev och sånt. Och haft jätteroligt. Det är många semesterbilder nämligen. Men, men den tiden är slut. Och likadant när man, åh oh, här har vi ju farfar och alla hans 77 släktingar. Som jag inte vet vem de är. Så att när jag satt och gick igenom, för jag gick minutiöst igenom varenda album, varenda lös bild för att se och så värderar jag den. Är det här någonting jag vill ha skannat till mig själv eller är det här något som jag inte behöver för jag vet ändå inte vad som är på bilden? Och så skannar jag nästan bara sånt som jag kände igen själv, klart. För det är det jag bryr mig om. Jag är ingen släktforskare själv. Jag är ju musikforskare kan man väl säga, men jag, jag tänker inte gräva så mycket i min släkt för det har jag inget större intresse av. Men det fanns en sorg i det. Att alla de här glada människorna på bilder och eh, med märkliga semesterbilder och, och sånt min farmor och farfars liv har nu förpassats från att vara ett högst vitalt liv, eller två högst vitala liv, så, har, så blev de mindre och mindre. Till slut gick farfar bort och sen gick farmor bort och nu är de en låda med fotoalbum och de är minne i några personers huvuden. Och om eh, ungefär 48 timmar så har jag lämnat tillbaka den här lådan eh, till min pappa. Så kan han ta den. Och så har jag skannat några bilder och så kommer den åka ut på en vind någonstans och sen kommer den antagligen åka okay, i soporna eller någonting, när jag inte är inblandad eller något sådär. Det vet jag inte. Och det, det finns någon, det finns en, det finns en glädje i, i att se bilderna såklart. Även om jag inte känner igen personerna så, men det finns ju, någon, det finns ju en sorg i det här att de här liven plötsligt bara existerar i fantasin. Okej, nu är jag ju, både min farsa och jag, är ju rena produkter så att säga, av farmor och farfar. Den ena direkt och den andra indirekt. Men det är ju inte dem, och de finns inte mer. Och det tänkte jag väldigt mycket på när jag satt där, att okej, det här är sista gången någon tittar på detta. Jag skulle kunna fråga farsan, och han vet säkert vilka några av de här gamla gubbarna och tanterna är, men jag vet inte. Jag bryr mig inte så mycket och det får väl vara som det är, tänker jag. Men det är, mycket, det är intressant att tänka på. Jag lägger ganska mycket tid på att hitta en inspelning med Kissy från Wilkes Barre i Pennsylvania i september 75. Och så lyssnar jag på den, betalar ganska mycket pengar för den och så lyssnar jag på den en gång, för den är inte så bra. Och så är jag med där, får vara med den kvällen i 55 minuter en gång. Och sen hamnar den på en hårddisk eftersom den inte är så himla bra. Det var plogbilen. Och sen så hamnar den i en, en mental låda och så plockas inte den ut igen. Och det är lite där... Det, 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 det är inte meningen att låta sig himla sentimental kring detta, för det är jag inte egentligen, eller jo det är jag, för jag önskar att alla som har Super 8-filmer med Kiss i sin byrålåda skulle komma ihåg det, för det är det, det de flesta inte gör. Och, och så skulle de leta upp de här filmerna och så skulle de skicka dem till mig, eller sin ljudupptagning från Olympen med något band som jag gillar, som inte finns ute. Sådana grejer önskar jag att folk skulle komma ihåg, men lyckligtvis har ju folk viktigare saker att tänka på. Eller viktigare för dem, de har barn och, och, och bolåneräntor och semesterresa till, till Gällivare och allt vad man nu pysslar med när man är vuxen. Jag har ju aldrig växt upp så jag vet ju inte riktigt vad ni gör. Men det knyter ju an lite till, till varför vi firar idag. För idag är det den 18 mars och vi firar 20-årsjubileum, eller vi. Ni kan fira precis vad fan ni vill. Jag firar 20-årsjubileum idag. Den 18 mars 2001 stod jag på kåren i Göteborg och tittade på King Diamond. Och nu går vi in i ett, ett stycke i det här avsnittet som, som jag ber att få kalla för Sagan. Jag skulle vilja berätta, jag kommer att berätta en lång saga för er nu. Och naturligtvis är ingenting som jag berättar i denna saga sant. För det som händer där, sånt får man inte hålla på med, det är jag fullt medveten om. Så att jag tänkte, vi, istället för att jag berättar den tradiga sanningen om att jag har gått på några konserter, så berättar jag en saga om något som skulle kunna ha varit, och så roligt det hade varit om det hade varit sant. Så jag berättar en saga, där inga namn är fingerade för att jag är mig själv, och det kan jag få lov att vara, även i sagans och fantasins och äventyrets land. Men som sagt, ingenting av det jag berättar framgent nu är verkligt och ingenting av det har hänt och därför kan ju ingen höra av sig till mig och vilja hitta på dumheter heller utan jag ska berätta en liten saga om en liten, liten påg från Traktörsgatan i Helsingborg som en dag fick för sig att bli en av dem han hade som idoler. Och vi pratade då inte bara om rockstjärnorna eh, Paul Stanley och, och Gene Simmons och Ace Frehley, utan vi pratar om de som spelade in rockstjärnorna. Så det här är sagan, den påhittade och inte alls sanna sagan om Tolvis. Sagan börjar eh, en stund innan. Vi kan säga ett halvår innan mars 2001, ja och kanske lite innan dess till och med. För jag hade ju även i den här fiktiva världen samlat bootlegs i väldigt många år och hade kanske filmat ett par grejer, lite Kiss-conventions och lite sånt. Men det som, det som hände var att mycket av det som jag gick och tittade på, speciellt de här små spelningarna, de blev aldrig inspelade. Det var ingen, alltså Maiden och Kiss och, och Ossi och sånt, det är ju alltid någon som spelar in. Fast märkligt nog inte Ossi i Köpenhamn 95. Det är det konstigaste av allt att inte den är, är inspelad på ljud. Men... Eh, så om någon har Ossi i Valbyhallen 95 så skicka till mig för det var en fruktansvärt bra spelning. Nej, så att jag, jag kände det här någonstans, nej. Jag, jag ser för mycket roligt för att låta det vara, jag måste göra något åt detta jag måste bli en av dem som spelar in. Sagt och gjort, i januari eller februari där, jag tror det var efter februari, för jag fick lite pengar när jag fyllde fiktivt år och investerade i en minidiskspelare och en mikrofon, en Sony, ganska dyr mikrofon, liten mygga men med ett väldigt fint upptagningsområde. Och jag investerade i några tomma diskar. Och den 18 mars 2001 så klev, eh, klev jag in på kåren i Göteborg och skulle få se King Diamond som soloartist. Det var första gången han gjorde en soloturné sedan 97 när han var, gjorde en co-headline turné, med for Fate Och eh, det kändes som att alla tittade på mig. För det första så hade jag missat att man var tvungen att ha ett batteri även i den här dyra mikrofonen. Så att Även om inspelningen blev kristallklar så är det många hack i den. Så den är ju inte, den är perfekt men ja inte olyssningsbar men svårlyssningsbar. Tyvärr. Egentligen borde jag ha gjort så. Nej det ska man inte göra men ja. Det finns ju bara min inspelning från det giget vilket också retar mig. Det finns en dat också. Du vet vem du är som har tejpat och du har sagt att jag ska få låna den i 20 år. Det är dags nu att leta fram den hör du. Men, men i alla fall, det kändes verkligen, så, jag gick in och kände att alla här inne är vakter. Alla här inne tittar på mig just nu. Så kände jag. Och det tog faktiskt ganska lång tid innan den känslan försvann, innan det visade sig att ingen här inne bryr sig. Ingen här inne tänker göra någonting. Jag tror det tog, ja, man tittar på här, jag har uh, uh, tagit fram den fiktiva listan uh, över grejer som eventuellt skulle kunna bli lite inspelade. Ja, det dröjde ungefär fan ett halvår innan den känslan försvann lite grann. Kanske lite mer faktiskt. Men sen beror det lite på band också. Och var man är någonstans. Är man i Köpenhamn, eller var man i Köpenhamn idag är det nog ingen som bryr sig längre. Kanske. Men fram till i alla fall 2012, 2013 så jagar ju vakterna folk som bara tog ut mobilen, tog ut kort liksom. Och jag såg när jag filmade Black Country Communion i KB-hallen, en av de sista spelningarna där i 2011, innan det brann ner. Då satt jag och filmade det med min mobiltelefon. Det var första gången det fanns en mobiltelefon som filmade bra. Så jag tog ljudet separat och så filmade jag med mobiltelefonen, men den syns ju inte, så jag satt på läktaren, ganska nära scenen. Och så fort någon tog upp sin kamera och tog en bild och hade blixten på i mobilen, det är ju en jävla rookie mistake. Så sprang vakterna ut och skulle liksom, vad det? Och då sprang de rakt förbi mig. Där alltså satt jag filmade hela giget. Så att det, någonstans där tror jag, till och med danskarna, detta märkliga folkslag, kände att nu får vi nog ta, nu, nu kan vi nog skita i det för nu, nu är maskinerna så avancerade så att det, det är inte lönt längre. Men jag började tejpa för att jag ville, jag ville ha inspelningar till mig själv. Jag ville, jag ville vara en del av den världen som bevarade, för jag var så tacksam till alla som ända sedan tidigt, tidigt 70-tal, eller sent 60-tal, hade släpat med sig bandare och, och gjort, spelat in grejer som jag kunde få lyssna på fast jag inte ens levde när de ägde rum. Det, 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 det är ju så magiskt så att den här tidskapseln jag har pratat om så många gånger att jag kan få ta på hörlurarna och befinna mig i Philadelphia 1977 med Kiss. Det är ju så, det är så ofattbart häftigt. Och jag ville så gärna vara en del av dem, jag ville betala tillbaka. Så vi skriver 2021 nu, 20 år har jag varit igång och jag har gjort strax strax under, bara precis någon enstaka under 300 ljudinspelningar och mellan 50 och 60 filmningar. Väldigt få av de här har jag hållit på. Ett par har jag blivit tvingad att hålla på av trevliga anledningar, så som att band har släppt dem officiellt. När man går in och bandar ett gig och sen så helt plötsligt så, dagen efter så, ja igår spelade vi i London och den kommer på DVD om ett halvår. Finns ju ingen anledning att släppa ut en botlägg då, eller gjort det finns det egentligen. Men det är inte så lätt att släppa ut det då för att då, då blir det helt andra problem, om man säger. Men ändå, 300 inspelningar. Sverre frågade mig för ett tag sedan, när jag berättade för honom om detta att det är 20 år sedan jag började banda. Så frågade han mig, vilka är de bästa? Och så bara, hur fan ska jag kunna välja det? Men det går faktiskt. För det kan jag säga, av alla de här 300 så är det nog 50 som jag har lyssnat en gång till på. Man lyssnar när man står där, och man lyssnar när man gör vid den. Och sen aldrig igen i princip. Um, så av 50 stycken har, är nog jag har lyssnat på mer än en gång om man säger så. Då. Och om jag, jag, jag satt och plockade lite i den listan och gick igenom och jag kom faktiskt fram till en liten, en liten topplista. Som jag är väldigt, väldigt nöjd med. Dels för att det där är, är då konserter som som inte spelats in av någon annan uppenbarligen. Och dels för att jag, är, jag känner mig som en del av något större. Jag är ju stort Pink Floyd-fan. Eh, men har, har gått från att vara, eh, jag tyckte ju verkligen att the wall var ju en av världens stora händelser någonsin, länge. Tills jag började lyssna på det andra Pink Floyd, så har jag sökt mig tillbaka. Och även om jag nu har sett The Wall med Roger Waters två gånger och jag har sett eh, Roger Waters köra Dark Side of the Moon också, vilket är en av de grejerna jag bandade som jag är väldigt, väldigt nöjd med, eh, så är det det allra tidigaste Pink Floyd som är det som jag tycker bäst om idag. Och det är ju så, så är det, man går fram och tillbaka och vilsnar lite ibland. Och jag måste säga, av alla gig jag har sett så är det konstigt nog att behöva säga att ett av de bästa giggen jag har sett någonsin och också då spelat in, det är Nick Masons uh, Saucer full of secrets. De spelade i Köpenhamn 2018. Han fick för sig, Nick Mason, efter många år utan att spela trummor, att nej jag vill spela Pink Floyd-låtar men jag vill inte spela hitsen, jag vill spela de riktigt sinnessjuka, gamla psykedeliska, Syd Barrett-tiden. Så jag satt i Köpenhamn då hade de kört några klubbjig i England och nu skulle de spela på Forum Blackbox det vill säga man gränsar av en del av Forum i Köpenhamn så att det inte blir 8000-arenan utan där var väl kanske 2000 som tittade. Och han körde två timmar där, eller 100 minuter, som är ett, ett låtar jag aldrig trodde jag skulle få höra. I versioner som var så trogna sina original, det, det var inte det att de, nu ska vi göra blues och jazz-varianten av Pink Floyd, nej nej, utan han ville spela den musiken bara som, så att den inte blev bortglömd och då ville han gärna det skulle låta ganska likt originalet. Så han letade upp folk som ville detsamma. Basisten har väl tydligen spelat med Pink Floyd och, eller uh, David Gilmour i alla fall. Hette han Guy Pratt? Eller var det en gitarrist? Jag kan inte att de andra medlemmarnas namn men det spelar heller ingen roll. Det har jag på, det står på skivan, för det har ju kommit en live skiva från den här turnén. Men när jag satt där och bandade och njöt och var så lycklig över att höra den här musiken, så var det, det faktiskt en av de första grejerna jag gjorde när jag kom hem. Det var att lägga över den i min telefon och lyssna en gång till. Och en gång till och en gång till. Så den har jag hört väldigt många gånger. Så vi tar, jag har lite listor här. Jag tänkte att fem... fem inspelningar som jag har gjort, som jag är väldigt nöjd med och som jag verkar vara ensam om har gjort. Okej, okay, Nick som vet att det finns en källa till och även en film. Så den är jag inte ensam om, men min var den första. Och jag, det finns ett ställe med Pink floyd bootlegs där man laddar upp och har sig. Och då gick gitarristen i bandet in och kommenterade inspelningen sen och då pinkade jag faktiskt nästan på mig. Men det är för att han är ett fan också. Han är ett fan av musiken och han blev glad att någon hade bandat bara, Det är inte klokt för ett år sedan, jag tror han det, för, för ett år sedan så tyckte jag bara det här var fantastisk musik. Nu spelar jag den med en av medlemmarna från bandet och någon spelar in när jag spelar detta så jag kan få höra det igen. Det här är fantastiskt. Så skrev han och jag bara, <laughs> det är jag som tackar. En annan toppinspelning jag har gjort som också har eh, nämnts av en av medlemmarna i bandet det är 2008 så gjorde ett sånt här jazz fusion band som heter Return to forever en återföreningsturné. Chick Corea på piano och keyboards Stanley Clark på bas, Lenny White på trummor och Al Di Meola på gitarr. Jag åkte och såg dem i Budapest och Paris och i Budapest spelade jag in och sen blev Lenny White tillfrågad om, eh, lite senare på året eller ett år efter, vad var det bästa med den turnén? Och så, ja, vi gjorde några riktigt bra spelningar och han nämnde, tror jag, en USA-spelning som väldigt, väldigt bra. Kanske Chicago, jag minns inte riktigt. Men sen nämnde han, och en annan var i Budapest, var en väldigt, väldigt bra spelning, där var allting rätt och den finns inspelad så man kan, så jag har hört den i efterhand eller något sånt. Och då, då pinkar jag på mig lite igen. För det är bara min inspelning som existerar därifrån. Konstigt nog, för det var ändå en ganska stor arena. Jag kan väl ha varit en 6000. Men ingen bandade. Och det var ju precis av den anledningen som jag började. En annan top-inspelning som inte är bra, det är när jag satt allra längst upp allra längst bak i parken i Köpenhamn. Denna, denna soptipp till konserarena en av de sämsta konserarena jag har varit på. Jag har aldrig fått någon som helst konsertkänsla när jag har varit där. Oavsett om jag har stått längst fram eller om jag har suttit längst bak, längst upp. Det är en betongkoloss av sällan skådat slag med det sämsta ljudet du kan tänka dig. Den minsta publikinteraktionen du kan tänka dig. Ja, jag har faktiskt inget gott att säga om parken. Jag hoppas den rivs snart och ersätts av en bättre arena. Snäppet sämre efter den är ju såklart Ullevi. Men i parken har man i alla fall taket på ibland, eller oftast när det är konsert. Ullevi, då försvinner ljudet rakt upp direkt liksom. Den är ju också, och så regnar det ibland. Men i alla fall, jag satt längst upp, längst bak och spelade in Paul McCartney och det är också jävligt märkligt att av 52 000 personer så är det ingen mer än jag som bandar. Och ingen som filmar. 2003 var ett mellanår, vad eller filmningar, det vet vi med alla artister. Många var ute på turnéer. det finns inte så mycket film egentligen. Det var givetvis mellanting mellan ett format och ett annat, tror jag för fram till 2001 har vi ganska mycket film och sen börjar det inte igen från 2005. Så det är väl det här DV, mini-DV, den tiden. Jag var inte så filmig då på den tiden där så det dröjde några år till faktiskt. Men jag bandade Paul McCartney och fick se 36 låtar varav typ 22 var Beatles-låtar och han lyckades ju pricka in flera av mina all time favorites. All My Loving, uh, She's Leaving Home, Eleanor Rigby. Alltså, det är inte sant att jag har hört om låtarna live, det är helt fantastiskt. I've Just Seen A Face. Så den är också, och den, den går, den är lyssningsbar, ljudet blev ju inte så bra. Dels för att det var i parken, dels för att jag var verkligen, verkligen längst upp, längst bak. Uh, satt en familj framför mig, mamma och pappa och en liten grabb. Grabben hade så jäkla tråkigt så han satt och smsade sina polare. Uh, och så skrev han vi är på konsert, vi är till koncert. Och så frågade kompisen, vem, vad är det för konsert? Och så böjde han sig till mamman och så sa han någonting till henne och så skrev han sen, någon i Beatles. Det är 18 år sedan nu, jag gissar att han är i 30-årsåldern. Jag hoppas, vem du än är, att du idag uppskattar att du fick se en levande legend på hans bästa, antagligen då framtids deras bästa soloturné någonsin. Jag har tittat på setlist med både Wings och jag är, jag är inte jätteintresserad av Paul McCartney som solartist men uh, jag gillade Flowers In The Dirt och sådär men uh, denna turnén var ju helt, det kan ju inte ha varit något Beatles-fan som mycket därifrån och tyckte att nej nah, det var lite skåpmat. Men det vet man aldrig, folk har så roliga åsikter så. Vad har vi då? Då har vi Nick Mason, Rod for Forever och Paul McCartney. Ja, sen har vi två specialare. En av mina stora idoler från växt växte upp var Jean-Michel Jarre, är Jean-Michel Jarre, Synt-gurun. Jag fick se honom i Köpenhamn 2008 när han körde hela Oxygen-plattan jag spelade in och satt på Falconer-teatret och lyssnade och bara, det är ju väldigt drömsk musik Oxygen. Så man kunde verkligen tillåta sig att sväva ut lite. Men året efter, då återvände han och gjorde en, ska vi kalla det för greatest hits turné. Och han hade, inte premiär men ett av de första gigen var i Malmö, på Malmö Arena som då var nybyggd och nyöppnad. Och han han var nöjd med den, han hade gjort soundcheck och sagt fan vilket ljud här är i den här arenan och det är jäkligt häftigt för det är, det är sant. För att vara en konsertarena så har de verkligen byggt den ordentligt. Och jag hade biljett till andra raden för jag fick inte till första, jag satt på andra raden precis nedanför Jean-Michel Jarre. Nu fick han inte köra lasershowen som man hade tänkt för det är Sverige och då kan man, om man har riktigt otur så, så kan det blinka i ögonen det gör det tydligen inte i några andra länder men i Sverige gör det det. Så han fick inte använda lasarna på det sättet han hade tänkt utan han fick använda dem med lite med försiktighet, som vi gärna gör i Sverige. Eh, men låt valet. Jag kom och hjälp mig. Ja, ja, låt efter låt så, så visste jag inte vad jag skulle bli av det. det är ju, ja, hur många gånger jag satt och böla, Det vet jag inte. Men det bästa Nej, det nej, inte det bästa. Det ro, nej, inte det roligaste heller. En av de mest anmärkningsvärda grejerna, det var att familjen, återigen, framför mig, mamma och pappa i 60-årsåldern och son i 25-årsåldern med flickvän och eller syster, och eller, <laughs> läskigt, flickvän eller syster i samma ålder, de hade ju köpt biljett, de var antagligen, kände någon som kände någon, så de satt precis framför mig, på rad 1 hade ingen aning om vem detta var. Eh, eller jo, de visste en grej. Men de sa att när han gick på scenen så var det som ett lasertäcke över scenen. Och så kom där upp en hand och lasertäcket och, och jag bara, det är inte sant detta. Jag om jag om, ska jag dö, så ska jag dö nu. För det här, det, inget kan bli bättre än detta, tänkte jag. Och de satt framför mig och bara, jo. Och i en timme och 45 minuter så satt de, jo, jo. och klappade lite sådär pliktskyldigt efter låtarna och sen kom den ju, den stora hitten Oxygen 4 och då kom releasen för sonen i familjen. Han blev så lycklig för där kom någonting han kände igen. Han hade längtat och väntat så länge, kan det inte komma någon musik jag har hört? Och när den väl kom så kände han sig, nu måste jag göra som man gör på konsert. Jag måste sjunga med. Och då hörde till saken att Jean-Michel Jarres musik, som är som på låten The Emigrant från 88, är instrumental. Så på min inspelning, klart och tydligt, så hör man en kille som är så lycklig för att han fick höra en låt han kände igen, så att han sitter och lallar med i melodin. Man skulle kunna uppröra sig över detta, och tycka att han kunde hålla käft och så vidare. Jag väljer att inte göra det. Jag väljer att se detta som, det där var hans ultimata kärlekshyllning till en artist han inte kände till, en låtskatt han aldrig har hört talas om, men en låt kunde han. Ungefär som Alice Cooper drar igång Poison efter att ha kört My stars, raped and freezing och Roses on white lace, så kommer där en låt som någon känner igen. Och därför, när jag lyssnar... för den lyssnade jag ganska ofta på den här inspelningen från Malmö, för den blev kristallklar. Med lite mer botten och om man tar bort lite lite av diskanten så skulle det kunna vara en officiell skiva. Så, så bra är den, sa jag ödmjukt. Men jag blir faktiskt lite lycklig när jag hör honom. Att han blir så glad. La, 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 la. Och så klappar han också i dålig takt. Men det tar ganska fort slut för att ingen klappar, alltså några klappar faktiskt med men ingen lallar med och han märker ju efter någon minut att det är bara jag här. Så han slutar med det. Och det är vi också tacksamma för naturligtvis. För sådana har jag ju fler. Det är roliga grejer. Jag ska, bara, jag ska bara anteckna en sak här på mitt lilla papper. För jag har varit duktig här. Eftersom Sverre då ville jag skulle skriva upp så fick jag ju sitta och skriva upp. Så den, den listan har jag här framför mig. Eh, roliga kommentarer skriver jag. Och så skriver jag Venom. Och så skriver jag Rickard Wolff och så skriver jag Per Gessle och så undrar ni vad fan gör det här nu? Eh, men detta tar vi sen, jag kommer, det blir bra. Topp 4 har jag, har jag gett er, vi tar den femte bästa också och det är lustigt när man tittar på datumen här, det är ganska mycket från 2008 och 2009. 2009 det jag till Göteborg och, och gick in på något som heter Musikens hus, tror jag det heter, för att se ett band som, som inte fanns. Och det är intressant. På 70-talet och tidigt 80-tal fanns det ett band som heter Gentle Giant. De släppte en av världshistoriens bästa skivor som heter School... Eh, Three Friends School. Den kom 1972 och är i mitt, mitt tycke ett, ett mästerverk av sällan skadad klass. För den har inte bara musik som jag älskar, den har texter som jag älskar, den har en stämning som jag älskar. Den, hela skivan är en temaskiva om vänskapen man har när man är barn som går förlorad när man är vuxen. Och de fångar den på det bästa av sätt. För varje gång jag lyssnar på den skivan, och det gör jag 30 gånger, 40 gånger om året kanske. För jag lyssnar på den väldigt mycket. Varje gång jag lyssnar på den så är jag tillbaka på Traktörsgatan med Tom och Mange och Örni och Omar och allihopa. För den, trots att den skrevs 30 år innan, eller 25 år innan min tid, nej, 15 eller 20 år innan, nu får vi hålla reda på potäterna här, så fångade de faktiskt sättet jag ser på min uppväxt på. Och det, det är därför jag lyssnar på dem fruktansvärt mycket, för jag har ju mycket svårt att släppa min, äh, min forntid. Men de slutade, det, typ 81, 82 la de ner och har inte turnerat sen dess. Det, sen, sen startades det ett, det var, jag tror det var sex medlemmar på 70-talet. Det startades ett litet tributeband som kallade sig för, nu ska vi se, Rental Giant. Och då fick de med sig ett, äh, gitarristen och trummisen just som var med på den här Three friends, han var inte med hela tiden men han var med där i början och han var med på Three friends skivan. Um, och sen, och detta var typ 2007, 2008 och jag bara oh det skulle jag vilja säga för jag såg låtlistan var ju också magisk. Och 2009 fick de med sig en tredje medlem, keyboardisten Carrie Minier. Med sin fantastiska sångröst och sinne för melodi så gjorde de några spelningar i England, två eller tre. Och då var det någon snubbe i Göteborg som bara, det här är mitt favoritband, Gentle Giant kommer aldrig att spela igen för Schulmanbröderna, som är de andra tre i bandet, kommer aldrig att göra detta. Jag måste få hit Three Friends till Göteborg. För de döpte om sig från Rental Giant till just Three Friends för att de var då tre personer från originalsättningen, eller den gamla sättningen. Och då spelade de på Musikens hus i Göteborg och bara dagar eller veckor efter det så hoppade den här Carrie Minier av igen. Så han, de som fick se honom, jag tror de gjorde kanske tre spelningar med honom. Eller fyra. De körde bland annat en låt då som hette Think of me with kindness. Som han sjöng på och den spelade de ju bara när han var med. Och den fick vi i Göteborg. Och när jag fick veta att de skulle komma till Göteborg så var det bara, i helvete att jag missade detta. Så jag laddade, jag laddade videokameran, jag laddade bandaren och jag åkte upp och tog ljudet och tog bilden. Eh, och fick då stå blickstilla, men stod nästan och bölade. Jag fick mer än halva Three Friends skivan och sen bara låt efter låt efter låt från ett band som inte hade existerat på då 30 år. Som jag aldrig någonsin trodde att jag skulle få höra. Och jag vet att de själva filmade den också, för de har släppt ut en låt, själva första låten som öppnar spelningen med, det är även första låten på, på Three Friends-plattan som heter Prolog. Och den har de lagt ut på Youtube, jag har i flera år försökt kontakta dem. Vad fan kan vi inte få se hela denna spelningen filmad med soundboardljud? Men det har aldrig blivit så. Så att hela min film finns ute och det är en av dem. av alla inspelningar jag har släppt ut så är det en av dem som har blivit nedladdad. Det är ett speciellt ställe som jag häckar på. Allra flest gånger. Och den låg faktiskt uppe, jag laddade upp den 2009, och en inspelning som man slänger upp brukar ligga upp ett år innan folk har glömt bort den och sen så kommer det nya hela tiden ju, dagligen. Den låg uppe till 2017 tror jag. 6, 7, 8 år låg den och sen till slut så tog den slut och då lade jag upp den på Youtube. Helt fantastisk spelning. Och där hade vi ett litet kommentarspår för där var stod ett gäng polare som också var i lika klentrogna som jag. Det här. Det är inte sant detta, att de spelar det här bandet. Så på inspelningen hör man, när de presenterar låten, så är det då en i kompisgänget som ska berätta för de andra hur bra det här är och berätta vilka låtar som kommer, för det förstår han när, han, när de presenterar. Och då hör man precis innan låten In a Glasshouse, då, då, då tror jag fan han skiter på sig. In a Glasshouse, in a Glasshouse! Vrålar han. <laughs> Och Det är sånt man skulle kunna störa sig men det gör man inte för att det, det, är, det är ju livet i konserten, det är ju fansen som låter. And speaking of that, naturligtvis har jag under årens lopp och konserternas lopp fått med mig ganska många roliga kommentarer. Vissa av dem är så pass klassiska så att de, har bli, de är liksom, de pratar vi om fortfarande i, i vänkretsen och i hemmakretsen här. Och jag ska be att få, få delge några av mina roligaste kommentarer. Jag minns att jag stod på Wasp på Sweden Rock 2006. När de skulle köra jättemånga gamla låtar. Det säger ju alltid Blackie. Blackie är ju den största lugnaren i hårdrocken. Så vi ska köra skitmånga gamla låtar ikväll. Och så kör han en minut en halv minut Widowmaker. Det, det var jättemånga gamla låtar. Och resten, alltså ovanliga låtar. Men i alla fall, då, då kommer en, eh, några av er uppmärksammade att jag pratade om en eh, bekant som jag inte ville nämna som vän i förra avsnittet om Dream Theater. Och eh, då samma bekant kommer fram och under inspelningen så hör man Ska du se Sensational Alex Harvey Band? Och han var väl medveten om att jag stod och spelade in, men det kom med på inspelningen. Men jag, jag frågade honom, är inte han död? Frågade jag för, jag, jag bara, håll käften nu för helvete. Sluta prata med mig. När jag ställde den här frågan, han hade ju då 96 promille eller något sånt innanför västen. Eh, som alltid. Och när, när jag ställde den här frågan, är inte han död? Så, eh, så tar det några sekunder, och då står han och tänker efter, och sen så börjar han sig fram. Jo, ja, men de andra lever ju. <laughs> Jävla dum kommentar. Sen pratar vi inte mer. Han gick. Eller örla bort. Och det hör ju till saken att det där Sensational Alex Harvey Band spelar ju faktiskt på Sweden Rock. Det var ju det som var grejen. Han frågade om jag skulle se dem men jag kunde inte låta bli att vara lite dum. Det blev så himla roligt bara. Är inte han död? Jo, ja, men de andra lever ju. Sen har vi på Per Gessle i Kalmar Sundsparken i Kalmar 2003 stod och där var en herre framför mig och han hade väl en 30-35 promille då efterhand som spelningen gick. Och eh, när Per Gessle har kört Gå och fiska så fortsätter han sjunga med lite, Fabron. och utbrister då den numera, i mitt hem, väldigt klassiska sångraden som ju faktiskt används när, när vi lyssnar på låten i bil och så vidare. Jag går och metar och får en jävla fisk. Jag skulle kunna klippa bort den från inspelningen men, eh, fuck no. Vissa grejer, de får vara kvar. Så även, och det här, det här blev en egen fanclub på detta, eh, Venom, Sweden Rock, 2006. För många en katastrofspelning, många var där för att skratta åt dem och så vidare. Jag hade inga förväntningar, jag, jag gillar den tidiga satanist-prylen. de körde första två, tre plattorna. Sen blev det rätt i hårdrock från det tycker jag. Men de första två plattorna i alla fall är precis det där skitiga eh, som jag kan uppskatta med band som ska låta så. Och att då en Venom och två inte skulle stå på scenen och, och köra sin första spelning någonsin, det var lite roligt ändå. Så att jag satt på handikappläktaren som de ju hade, de hade handikappläktare ute då vid scenerna. Och jag jobbade på dem 2004, 2005, 2006. Mm. Och då, Venom då spelade på stora scenen så satt jag på handikappläktaren vid Rockstage, den lite mindre scenen. För där var ingen då, eftersom det var ju vid stora scenen alla skulle vara. Och jag jobbade inte just när Venom spelade. Så jag satte mig där tillsammans med min vän Johan, tror jag var med, i alla fall en stund. Och så min, min hustru Jenny, min dåvarande flickvän, numera hustru. Ungefär sex toner in i spelningen så tittade Jenny på mig med en blick som sa jag vill skiljas. Eller separera. Men hon satt kvar. Och då, de körde ungefär, en, de körde i 70 minuter, var det var en timme och sen var det paus och sen var det extra nummer då, In League With Satan och lite sånt. Och jag tror det är mellan, i pausen mellan ordinarie set och extra nummerna som jag vände mig ner till henne, för jag tyckte det var trevligt, jag tyckte det var kul. settlisten var bra och ovanliga låtar, eller ja, de har ju inte spelat på hundra år, men ja, roliga låtar och sådär. Så jag böjer mig ner, så sa jag, det är rätt bra ändå. Svartan i de ögonen som tittar upp på mig skrämde mig lite grann, det, det, det tänker jag tillstå. Och meningen som yttrades var detta är det sämsta jag har sett. Jag skulle hellre dö, än att se detta någonsin igen. Och det här ligger då, jo men det ligger i pausen och jag tänkte, ska jag klippa bort det? Men så tänkte jag, nej jag tycker faktiskt att det ingår på en Venom-inspelning. Det är framförallt för att de allra flesta kommer inte inte fatta vad hon säger. Alltså de som bor i Grekland eller Kuala Lumpur som laddar ner, de vet ju ingenting sånt, ofta. Så jag lät den vara kvar. Och då blev det inte bättre än att på Sweden Rock Festivals sånt här messageboard forum, som fortfarande lever, konstigt nog, för nästan alla sådana forum är ju döda. Så var det någon som la ut Har ni hört inspelningen på Venom? Har ni hört hon bruden i slutet där? Fy fan vad hon hatar denna spelningen! Det måste man ändå, jag tyckte det var en bra spelning, men jag, man måste fan ha respekt för någon som hatar det så jäkla infernaliskt. Och det tyckte folk var roligt, så Jenny fick faktiskt en egen liten fanklubb där. Tack vare sin, sin upprördhet över att hon fick se Venom på Sweden Rock 2006. Och hon följde därför inte med 2007 när jag såg Malmö och Köpenhamn första och sista giget på Scandinavienturnén med Venom. En, en, en sista kommentar som jag är, som är minns, som också är en sån som cirkulerar här hemma. Det är på, jag satt på Kalmar Teater 2004 och såg Richard Wolff köra sin Chanson Suicide om Edith Piaf. En liten Uh, vad ska man säga, en liten föreställning. Han, hade ju inte, han gjorde ju sällan konserter, och han gjorde föreställningar. Det är en av dem jag har sett flest gånger. Uh, och Richard Wolffs 2004 var det om Edith Piaf och han berättar historien om henne och det är en sorglig historia. Den gick från dur till mål ganska fort kan man ju säga. Och då sitter det, då är ju publiken inte bestående av Venom-fans utan det är ju då blåhåriga tanter i 60-årsåldern som kan historien om Edith Piaf och som tycker att det är kul att gå att titta lite på en bög som sjunger Edith Piaf. Uh, lite så. Uh, yeah. det får man tycka vad man vill om. Men de tycker det är roligt i alla fall. Jag går ju dit för att jag älskar den människan mer än många andra människor. Uh, Richard Ulf då, inte Edith Piaf. I alla fall, bredvid oss sitter en tant och han berättar historien om att Edith Piafs man eh, omkom i en flygolycka, han berättar det. Det är ganska tyst, alltså sådana här inspelningar är svåra just därför att hårdrock är bra, det är full blås hela tiden. Men sådana här föreställningar och eh, i viss mån jazz eller sån här, i alla fall Chick bara piano. Det är svårt att spela in för att du får så mycket rum med. Vi kan prata om det sen. Men jag spelar in och bredvid mig sitter en tant och så berättar Richard, och han illustrerar detta med att han håller i en liten docka. Och så säger han någonting om att, och sedan, och så ser man, han gestikulerar, precis som jag gör nu framför maskinen här, så gestikulerar han med dockan att den störta Och då hör man tanten bredvid mig och Jenny. störta störtade. Och det, jag, jag anmärkte inte på det när vi satt där. Utan det var när jag kom hem och lyssnade på inspelningen och gjorde den färdig. Bara, vad säger hon? Och vem säger hon det till? Det kan ju inte, alltså jag, vi som satt runt henne såg ju vad han gjorde och fattade. Det alltså var ju inga tvååringar där utan de flesta var ju i 300-årsåldern och så då några av oss i 30-årsåldern. Men det är, vissa människor har det här, må, måste, oj, det här vet jag, då måste jag säga det. Jag kan inte hålla det inom mig. Det är lite som de här surgubbarna och tanterna som kommenterar på SVT nu, om man går in på Facebook och de har lagt ut nya avsnittet av Bäst i test, som jag tycker är en trevlig tv-serie, men jag bryr mig inte om att kommentera om det på Facebook. Det är ju det mest poänglösa som finns. Men så är det då folk där som som inte bara tycker det är dåligt, utan de tycker det är så jävla värdelöst piss skit, äckel, dåligt. och så. Alltså, vissa människor måste, och så måste de få ut det så att, all, för allmän beskådan trots att de framstår som empatilösa dumhuvud, Men det fattar de inte för det har de inte gjort. Och det är precis, men det, den här, nu säger inte jag inte att den här tanten var ett empatilöst pundhuvud, utan jag säger bara att det är roligt att det byggdes upp något i henne, och istället för att svälja den rapen, så, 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 så lät hon liksom det, det, det måste ut, jag måste få det ur mig. Jag kan inte säga det högt för det är så tyst i lokalen nu. Så jag kan inte säga det. Men jag måste. Ja, störtade. Det är roligt. Och det är sånt man nästan bara hör om man lyssnar i hörlurar. För det kan jag säga, det är många inspelningar jag har gjort som, som jag inte då, på den tiden, lyssnade på i just hörlurar. Min första rigg var då en minidisk och en mikrofon, den hade jag 2001 2009. Och det, har, det visar ju sig, jag tyckte alltid det var så jävla bra ljud när jag spelade in, när jag då fattade att det skulle vara ett batteri i micken. Men när jag började lyssna på dem i hörlurar så hörde jag att, ja, den tog upp, den tog upp ljudet, alltså själva scenljudet, kristallklart och med mycket diskant, men med väldigt lite botten och framförallt så tog den upp rummet väldigt, väldigt bra. Jag ska berätta lite om det strax. Så det, det jag faktiskt suttit och gjort nu på gamla dagar, det är att jag har lyssnat om lite av de där tidiga inspelningarna som jag faktiskt tyckte, tyckte var bra. Jag såg Symphony X på Sweden Rock 2001. Det var sista turnén de gjorde som ett neoprogband egentligen. För sen blev det det här tyngre riffande bandet och de tappar melodierna. Jag tycker fortfarande väldigt mycket om Symphony X men det som betyder något för mig, det är de första plattorna där, första fem Ja den heter väl The Mythology Suite där, fem, eh, 2001. Och plattorna efter det är också helt okej okay, men de, har, de det är ett sånt band som inte spelar gamla låtar, mer än samma. De, de kör alltid Smoke on the Water och den heter typ Sea of Lies från, och, och Off of and shadows från deras stora hitskiva. Men de spelar aldrig de här Candlelight Fantasia och sådana låtar som jag älskar från Divine Wings of Tragedy. Jag spelar aldrig titelspåret från Divine Wings of Tragedy. Utan de spelar de nya låtarna och sen så två extra nummer som är gamla och då är det hits liksom, ingenting annat. Men 2001 så hade de inte kommit så långt i karriären utan de var de fem plattor och som alla var lite så neoproggiga. Och de spelade sin allra första Sverigespelning någonsin på Sweden Rock. Och jag spelade in den och den blev bra. Och så tog jag fram den för 11 år sedan märkte jag i kommentarerna som jag själv hade skrivit nu, för jag tog fram den här dagen. 2010 hade jag lyssnat lite igen och då hade jag dratt upp botten lite, för man behövde det. Den var ganska platt. Så kristallklart ljud och mycket diskant. Så jag drar ner diskanten bara lite grann, så det får inte skära liksom. Och så upp med, så att du, du kände att, jo, men det är ett djup i scenen också, det är inte bara platt rakt framför dig liksom. Och det har jag gjort på en hel del av de här tidiga 2001, 2002 åren. Och ibland får jag för mig att göra det på någonting men sen är det lite, det är också. <laughs> Då får det vara något som jag verkligen vill, ja men det här ska jag lyssna på. Men jag ska först göra om den. Jag vet, jag spelar in Alice Cooper och Dio på Alice fantastiska Monsters of the, eller Brutal Planet turné, Monsters of the Millennium i Malmö. Och Dio där har jag gjort om, jag tror inte jag har pallat göra om Alice men det borde jag för den, den är bra, och den inspelningen men den behöver den här botten lite grann. Så det är väl dags för den också, tänker jag. Det här med rummet, det har jag nog pratat om innan eftersom jag är så intresserad av det här, att man fångar inte bara musiken som spelas, utan du fångar environgerna. Du fångar det som är runt dig och då pratar inte bara om den enskilda eller stöttade, utan även det som vi inte kan ta på och det som ibland kallas för känsla, det som ibland kallas för tiden. För det, det är ju det som händer. Man fångar rummet. Om, du, om, jag bara, om jag håller helt käft här nu och här är helt tyst i, i min lägenhet idag. Eh, förutom Stig då såklart. Men alltså jag har ingenting igång, jag har inga ljud eller någonting igång. Jag, det kommer ändå höras grejer på inspelningen. Grejer som jag inte hör när jag sitter här men om jag lyssnar i hörlurar så hör jag det. Det är lika delar otäckt som det är spännande. Och det är det som är intressant. Som jag gissar, eh, ibland så är det folk som, Ja, ah, jag såg, eh, nu ska vi se om jag kan ta ett, kan jag ta ett verkligt exempel. Nej, jag, jag hittar på ett exempel. Jag såg Dio i, på KB i Malmö. Han har så jävla dåligt ljud, man hörde inte gitarrerna eller någonting. Och sen så lyssnar man på inspelningen så hör man, det är perfekt ljud på den här inspelningen. Det är välbalanserat och snyggt, men det är för att du lyssnar inte på samma sätt med öronen på plats som, som vad en maskin tar upp och hur du fångar det och så vidare. Och det där, det tycker jag är väldigt, väldigt spännande och fascinerande. För det kan man jobba med också. Jag har gjort några inspelningar som, speciellt jazzinspelningar då, på typ Viften i Köpenhamn och sådär. Chick Corea har varit där med Stanley Clark och de, de är väldigt tysta. Och Det som är jobbigt när det är tyst är att då höjer du kanske volymen lite grann när musiken spelar. Och sen kommer uh, applåd, uh, applåderna efteråt och är väldigt höga. Och nu, nu, nu behöver ni inte, alla ni som nu är ljudexperter, absolut jag vet, man kan jobba hur mycket som helst med det här. Det finns jättefina program och filter och så vidare. Pallar inte. Tradigt om att göra. Så ni behöver inte skicka era jättefina och välmenande tips och så vidare. För jag har folk som gör det åt mig, när det behövs. Jag laddar nämligen upp mina grejer och så skriver jag, jag har råfilerna kvar. Är det någon som vill jobba med Chick Corea och Gary Burton från Göteborg så skickar jag råfilerna. Och så gör någon någonting åt det och så slipper jag. Och så är alla jättelyckliga. Så det är inga, inga tips och Ni behöver inte berätta för mig hur man gör, för jag vet lite hur man gör. Men jag pallar inte, för jag är en lazy, lazy man. Nåväl, no, well. det jag har gjort ganska mycket med just jazzinspelningar är att jag har, för det går också att göra att man lägger applåderna, när det inte är en konstant ljudmassa, som det ofta är på en hårdrockskonsert, eller förr va, idag är det inte det. Men för var det ofta det på en hårdrockskonsert, publiksorlet var konstant. Men på jazz så är det mycket mer musik, och sen är det applåder, musik och sen är det applåder. Och då kan man klippa det. Så att jag har en inspelning med Hiromi, den fantastiska japanska pianisten, som, där, där det verkligen gick att klippa så att all publik, alla applåder och mellansnack ligger som egna spår. Och då kan man ju när man lyssnar bara välja att spela musiken och då får du aldrig de här jobbiga applåderna och så vidare. Men det, det där är någonting spännande och det, det var sånt som man inte visste, eller jag inte visste om när jag började banda. Att, ja tänk på att ju längre bak från högtalaren du står, desto mer av rummet får du. Ja men vad betyder det? Det är ju jättehög volym på hårdrockskonserter. Ja men har du bra mikrofoner så kan de balansera att det kommer ljud framifrån, absolut, men det kommer faktiskt någonting från sidorna också. Och det var nog lite det, det är därför många som börjar banda för, de hade ju en bandspelare med sig in och tänkte inte mer på det. Många har ju använt freestyle-hörlurarna och så vidare. Och det har blivit fullgott hur bra som helst och så vidare, men jag köpte en ganska dyr mikrofon till att vara en glad amatör som aldrig hade gjort det. Och den här Sony-micken där, den har verkligen betalat av sig för den, ja den, den gjorde ett bra jobb. Det jag gjorde 2009 var att jag bytte till en hårddiskinspelare, en Zoom H2. Som, för det, det är en sak, jag, det var väldigt mycket smugglande. En sak med minidisk och så vidare många diskar, om jag var på Sweden Rock, man var tvungen att ha hur många diskar som helst, många batterier, och så var det då minidisken som dessutom behöver en sladd till mikrofonen och så vidare. Och till slut bara, det måste finnas bättre lösningar. Och då hittar jag något som heter Zoom H2, en liten hårddiskinspelare. Spelar in högupplöst om jag vill. Har aldrig känt behovet men kanske är dags nu om det kommer något fräckt. Och framförallt interna mickar som är hur bra som helst. Jag har ingen extern mick och det kan man ha, man kan ha hur dyr utrustning som helst, jag vet det, jag pallar inte. Jag har interna mickarna. Och då är den annorlunda mot Sony micken och, M och minidisken. Att den här tar botten väldigt bra, väldigt mycket bas och du får en känsla av djupet i scenen. Men den är inte riktigt lika bra på diskant. Så det där har jag jobbat ganska mycket med sedan 2009, när jag köpte den och hittade optimala platsen att stå. Sen är det alltid svårt för band låter olika men med denna hårddiskinspelaren så har jag lyckats få vissa grejer som har blivit så bra så att jag faktiskt är väldigt stolt över dem och väldigt nöjd själv. Till exempel då Nick Mason i Köpenhamn och lite sånt. Och den fångar rummet lite sämre också skulle jag säga. Eller inte sämre, den fångar rummet annorlunda. För den fångar mer rum. Det har jag inte tänkt på. Minidisken fångar rum, eller Sony, den fångar rummet i en bra balans Haystick. medan denna fångar lite för mycket rum när det är tyst. Man skulle nu kunna jobba med det men efter, som sagt, efter 300 inspelningar så är jag, jag är nöjd med hur det blir med tanke på hur sällan jag ju lyssnar på nästan allting. Och de som inte är nöjda, ja, köp en egen maskin och börja spela in. Det, det är väl det enda jag kan säga om det. Det är roligt, det är väldigt många som har åsikter. Sådär, att man får inte lov att tycka. Det finns jättemånga ljudpoliser. Gud vad ni ska, det ska ni veta, ni som inte pysslar med det här. Uh, gud vad, jag har ju helt slutat betygsätta mina inspelningar för att uh, när man laddar upp det på ett av de ställena som jag laddar upp på så, först jag betyg och då fick jag så jävla mycket kritik. För att jag, oh you way oversold this. Bara, Sold? Det är väl ingen som har betalt något. Ladda ner en låt, är du inte nöjd så skit i att ladda ner resten. Jag bryr mig inte, alltså så att jag har slutat skriva betyg, jag för jag tänker och är man intresserad av spelningen så får man ladda ner den och så får man lyssna som den låter. Är man inte intresserad kan man låta bli. Och det har faktiskt när jag slutade betygsätta, som många betygsätter fortfarande, men när jag slutade göra det så slapp jag mycket av eh, kreti och pletis jävla infantila pundhuvudkommentarer. Så, eh, vad ska vi komma till nu då? Jag har lite andra noteringar här, vi har tagit roliga kommentarer och vi, ja det jävligaste av allt, batterierna som dör. Ska vi prata om det? Jag sitter på David Bowie i Köpenhamn, Forum 2003, turnépremiär på det som skulle bli hans allra sista turné. 40 minuter in så tar jag upp MD för att kolla nivåerna och ser att batteriet blinkar och i samma sekund så Så dör den. Så jag fick, tack och lov, nu var ju MD, var ju speciellt för när du hade spelat in så var du ju tvungen att vänta några sekunder så att det, det du hade spelat in skrevs in på minidisken och det, det kommer vi till en annan sån händelse. Men det hann den med innan den dog. Så jag fick i alla fall, för, jag tror den är 45 minuter, min Bowie från Köpenhamn 2003. Tack och lov fanns det ju fler, så det finns ju fem kompletta varav tre av dem är nästan kristallklara på var sitt sätt. Så jag har hela min enda Bowie-spelning någonsin tack och lov, men men min inspelning gick åt pipsvängen och likadant premiären på Depeche Mode. Jag satt och första gången jag såg Depeche Mode, Köpenhamn, parken, 2006. 40 minuter in så dör batterierna. Jag, bara, jag orkar inte. <laughs> Men jag har fått en komplett därifrån också som är jättefin. Men det var ju typiskt liksom. Vad fan, jävla skit med. Och det har hänt någon gång till. Sen var det ju W.A.S.P. Sweden Rock 2001, Kaos, året 2001. När, jag för mig, jag var där en dag 2001. Och då spelade Symphony X, Glenn Hughes, Halloween, Wasp och Gary Moore. Och jag såg Halloween, nånting började hända på dagen. Jag tror det var det året som man släppte in, eller som man sålde, det råkade sälja sprit eller nånting till ungdomar. Alltså 15-16-åringar. För det blev kravall Och Halloween nej vad heter det, inte halloween. inte halloween, Hammerfall heter de som jag menar. De fick ju bryta spelningen för att, eh, det, vad heter det, staketet bara eh, kapsejsade. Sen fick de gå ut och köra en jävla ballad här för mig. Det här kan jag ha fel på för jag bryr mig verkligen inte. Men jag minns ju det för jag stod där och att det var, det var i stämning. Och den fortsatte sen till nästa scen, stora scenen där Wasp spelade. Wasp som då var i sitt sämsta, alltså sämre än så har de aldrig varit. Deras förinspelade tejper funkar inte, de hamnar i osynk. Så om man lyssnar på inspelningen som en kille i Luleå gjorde, så hör du att Love Machine, då, då kommer hello Och det, det kommer i osynk med resten av bandet och nej, det var sånt kaosigt. Och de fick gå på senare, bara för att det hade var, varit kaos innan. Och jag står och bandar, och när de har kört sitt huvudsätt då, som vanliga 50 minuterna, det är ju standard blacky han kör ju aldrig någonting. Så, så är det paus innan extra nummerna och då ska jag byta batteri, eller byta disk. Och då är det någon som slår till mig, när jag tar upp min minidisk, så kommer det någon pissefull jävla dumhuvud och slår till mig, så jag slår ut batteriet ur luckan och tappar hela Waspinspelningen för då hade inte det hunnit skrivas över, det som jag hade spelat in. Och sen var det, jag, vet att jag spelade i att spela in extra numret också. Såklart, för då var jag så förbannad så jag gick faktiskt därifrån och ställde mig vid sidan. Och sen var det lyckligtvis en kille som hade bandet. Det samma, jag stod på The Tivoli i Helsingborg 2007 och spelade in Magnus Uggla på en klubbspelning med en setlist från himmelen. Jag har den, hand... jag har den utskrivna setlisten med handskrivna tillägg, han la till raggarna från första plattan. Och han körde Hallå och lite sånt. Och jag stod och spelade in hela första setet och när jag tar upp minidisken. eller för hela ordinarie setet innan nummer och när jag tar upp minidisken så ser jag att den är bara död. Där är det, den hade börjat spela in men den, den har bara slocknat. Så jag missade hela det fantastiska, så jag satte igång och spelade in extra och då fick vi fyra låtar och då var det väl Vild och skild och dansar aldrig nykter och pom, pom, alltså så skiten liksom. Alla de fantastiska gamla låtarna som man hade kört, borta. Så jag, jag slutade spela in igen. Jag vill, inte, jag vill aldrig höra de extra nummerna igen för det, det kommer bara påminna mig om att ja, du kommer aldrig att få höra eh, raggarna, eller Hallå, igen. Det var bara en gång. Fan vad, fan vad arg jag var, det ska jag säga. Där var jag riktigt förbannad. Och likadant 2011, en av de få gångerna jag faktiskt bara bröt en inspelning och gick. Jag hade sett fram emot att se ett band som heter Groundhogs, ett sånt här lite bluesigt brittiskt band. Jag skulle spela. Sweden Rock har alltid varit så jävla bra på att ta fram sådana band som ingen känner till, eller som inte spelar i Sverige i vanliga fall och sånt. Och så, jag tittade lite på Queens Rike, det var deras det var väl en av de sista turnéerna med Jeff Tate och de var ju ovänner allihopa och det lät ju för jävligt. Så tack och lov gick jag därifrån. För att nu ska jag säga Groundhogs och jag börjar banda och ut på scenen kommer Tony McPhee som är då, det är han som är Groundhoggen, de andra är nya. Och han hade haft en stroke, det visste jag. Men vad jag inte visste var att han inte var tillfrisknad. För han kunde inte spela, han kunde inte sjunga. Det lät... Och spelandet, han hade alltså stämt gitarren i ett öppet ackord. Och han kunde inte spela solo eller någonting, han, han stod och drog lite. Och hans fru, som tydligen är den som släpar runt denna sorgliga syn, hon stod och dansade och sjöng till och så vidare. Och jag bara, det här är en skymf mot honom. Jag, alltså, jag mår fysiskt dåligt av att titta på detta, för jag skäms och hans vägnar att någon säger till honom att gå upp på scenen och göra detta. Så där, efter en och en halv låt, så stängde jag bandaren och gick tillbaka till Queen För det var, det var ändå, ja, the lesser of two evils. Likadant, inte riktigt likadant, men vi stod på the Tivoli, inte the Tivoli, vi stod på Tivoli i Köpenhamn och Roxette hade återkommit 2012. Och jag hade aldrig trott att Marie skulle stå på en scen igen efter hennes cancer. Så jag började spela in när de gick på, men jag stängde efter halva första låten. Om de öppnade med Dress for success eller vilken det var. För det var ju verkligen inte bra. Men det var ju en personlig triumf för henne. Så att det var, jag tänkte så här att det är bättre att jag bara står här nu och får, jag vet att jag får höra How do you do, som jag aldrig hade hört med sett och så. Och att jag, jag är här i stunden. Men jag behöver aldrig någonsin lyssna på detta igen, jag vill, all, jag vill inte ha detta dokumenterat. Så jag stängde inspelningen där. En konsert jag skulle stängt inspelningen på, det är en av mina största hits, faktiskt. Uh, september, ja det var väl, för, var det 11 september? Nej, i alla fall september 2001 så stod jag och min vän Erik på The Tivoli i Helsingborg och skulle säga Samantha Fox. Och nu hörde det till saken att jag tycker väldigt mycket om henne. Det är absolut, jag tycker om hennes två största hits. Det, det är helt, det är, så var det. Det var jättespännande när man var tio år. och ufsingar, oj oj oj. Men jag tycker att hennes två första skivor är bland 80-talets bästa. Speciellt första skivan lyssnar jag ju på flera gånger om året. Uh, och även andra, jag tycker det är två vansinnigt bra skivor med idel bra musik. Sen är det någon låt på tredje platta men då hade det redan dött lite. Det, det är många, Stock, Aitken och Waterman hade väl inte hur många låtar i sig som helst som blev bra. Eller vem det nu var som skrev. <laughs> men jag gillar de två första, och när det då Samantha Fox till Tivoli och jag och Erik bara Va? Det är ju skitcoolt! Och så var det radioreklamen var, Hi this is Samantha Fox, I'm coming to Helsingborg with my band, och jag bara shit! Och vi bara skissa på låtlistor och sånt, vad fan, vad kan hon förväntas köra? Det här kan ju bli hur bra som helst. Så vi köpte som biljett, jag tror de kostade typ 160, kan jag ha fel? Det var någon slags 80-talsfest på Tivoli den kvällen. Kanske 160, eller bara 60, men jag tror det var 160. Bara oh, det var dyrt, ja ja men det är ju kul, fan det ska bli roligt detta! Och vi gick in och ställde oss och i, i paradställning framför mixerbordet, bästa ljudet på det rätt så dåliga ljudet, tivoli, tivoli har aldrig haft bra ljud. Och, bara, vad är det för konstig scen, där är ju två syntar om Ja, bas. ja band som band, det blir nog bra. Och så var hon försenad, såklart, det är man ju alltid när man är superstjärna. Så eh, folk kan ju supa riktigt rejält, och då hörde du till saken att när folk super tappar de omdöme, det vet vi. Så att alla de killarna som stod längst fram, som blev fullare och fullare, det, blev, det, det är ju inte bra. Till slut studsade hon ut på scenen till tonerna av, vad är det? Hon började med I Surrender från andra plattan och jag bara, ja coolt! Men vem spelar? Ja det gjorde ju ingen, där kom ju upp en eller möjligen två, jag tror det var en tjej till som tog på sig en bas eller om hon ställer sig vid en synt. De kan ha varit två, jag, ni hör, jag har inte hur många minnesbilder helst som detta, eftersom det inte framgår i inspelningen. För det som hände var att någon satte ju på typ LP-skivan, jag, jag, jag skämtar inte om de hade en LP-skiva, fast då hade de inte, men det, typ på I Surrender, med tar Fox sång på och allting, så hon stod och karaoke sjöng till den låten, som första låt. Erik och jag tittar på varandra lite klentroget var. bara, ja. Ja det, ja, ja, det tar väl sig. Och då de gjorde det, andra låten var “Duja Duja”, min favoritlåt från första plattan. Bara yes, är det fortfarande LP-skivan? <laughs> hon sjunger liksom över sin egen röst. Och tredje låten är “Touch Me”. Då exploderade tivoli, för då var alla pissefulla och där kom en hit. Precis som jag har pratat om innan. Och bara, men, jaha? Som tredje låt? Hur långt tror du hon spelar? funderade vi på det. där. Jo då det blev alldeles för långt för efter Touch Me, <laughs> det här är en så rolig historia. Och efter Touch Me, när hon har stått och karaoke karaokesjungit till sig själv, så säger hon nu ska jag köra en låt från min nya skiva. Och då, då, alltså det här, ni vet, man brukar säga att en bil går från 0 till 100 på 10 sekunder eller 3 sekunder sådär, vissa bilar är jättebra. Min gud, den går från 0 till 100 på 6 veckor ungefär. Men Tivoli gick från fullt och glatt till tomt och ensligt på 12 sekunder. Eller nej, 5 sekunder. Nu ska jag köra en ny låt. Vump! Så stod de här fulla killarna längst fram kvar och jag och Erik bara va? En ny låt? Det, det känns onödigt. Det behöver du inte. Kom igen nu. Och så körde hon en låt som heter “Watching Me Watching You”. Och det här vet jag bara för att jag skrev upp det. det, det under den låten och inspelningen, så hör, och det här är ju det tragiska men ändå, vad fan trodde någon? Där står ett 20-tal pissefulla killar längst fram och de gör vad de kan för att få lov att leka med sin barndoms största favoriter. Och tyvärr så kommer de åt henne och du hör på inspelningen och jag kan inte med no en fas nog säga hur mycket jag hatade de killarna då och än mer idag. Men du hör på inspelningen, Don't try it, alright? Don't try it, följt av. Hon slår micken i pannan, eller i alla fall i huvudet på en av killarna. Den här historien finns eh, från ett ställe till, För det här, alltså, och det är ju ännu sorgligare. Jag tror hon spelar i Lönsboda eller något sånt och det finns en dokumentär om den spelningen. Och då, då hände tydligen samma sak där. Jag har inte sett den i dokumentären själv, jag tänker inte göra det heller. Men det hände i Helsingborg och det hände och det hörs på min inspelning. Och efter den händelsen så gick även killarna, och då körde hon fyra nya låtar till. Santa Maria hette en. Och sen gick av och då säger DJ: uh, ja det, det, det där var tydligen allt från Samantha Fox, för han var ju lika förvånad som alla vi andra efter 36 minuter. Men vi fortsätter kvällen bla bla bla. Men då var det ju ingen kvar liksom. Och den här inspelningen, jag har skrivit denna historien ett par gånger på engelska och laddat upp på mitt favoritkonsertställe. Och uh, den här inspelningen, folk blir så glada när de läser den här historien. Och många bara, jag kommer aldrig ladda ner denna. Men varje gång du laddar upp den, gå in och läs din historia. För det är den roligaste historien jag någonsin har läst. Vilket ju är sorgligt, för det finns bättre. Men äh, det är roligt också att folk uppskattar ens tramsande. <laughs> oh, ja, jag borde lyssna på den, men jag ska aldrig höra den igen. Har jag bestämt mig för. Har jag åkt fast några gånger? Ja, det har ju krävts en del smugglande genom åren. Man kan säga, jag lärde mig ganska fort att leta ut, när man skulle in på konsertarenor så var det bara att leta ut den kortaste vakten. Och så hade jag en väst, en jeansväst som blev ganska känd i mina kompiskretsar, för när jag hade den på visste de att jag spelade in. Den hade många fickor, och i den här västen så den apterade jag innan jag gick in och så hade jag, hängde jag den på min vänsterarm och så gick jag fram till den kortaste, ofta tjejen, som stod och kollade vid ingångarna och så hängde jag den på min arm och sen så ville hon, ja men kan du lyfta på armarna? Absolut, så hängde västen på min arm. Och så kände hon på mig och så hade jag ingenting. Och sen gick jag in med den. Och det här funkade faktiskt fruktansvärt bra i, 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 i alla år. Jag åkte aldrig fast med minidisken och sladdarna och sånt. Uh närmaste var Madonna 2001. För det var, den, den kollen har jag aldrig varit med om innan eller efter på en konsert. Jag tror fan, hade det varit ett annat land så hade jag och den personen som genomsökte mig i Berlin 2001, vi hade varit gifta. För den personen kände mig på ställen som jag inte visste jag hade. Men jag hade i alla fall lyckats dölja minidisken väldigt, väldigt bra. Men jag har gjort fast ett par gånger om man går på jazzklubb i New York, och båda gångerna i New York, om man går på jazzklubb i New York, så, som heter Blue Note, så säger de alltid att här får ni inte lov att spela in, och så säger alla absolut, och så gör folk det ändå. Jag hade tappat, på den här hårddiskinspelaren så en liten röd lampa som lyser, vilket jävla dumhuvud kom på det, att den lyser när man spelar in. Så där får man sätta en svart tejpbit den hade trillat av, så jag hade min maskin i fickan, min bröstficka på Blue Note och skulle spela in Stanley Clark med Hiromi. Två sätt spelade de på Blue Note, jag såg båda. Och den här till lika otrevlig ägaren. han var väldigt otrevlig mot sina anställda för jag, jag fick sitta kvar mellan sätten... ...medan de tömde stället. Men jag blev polare med killen i baren som var från Serbien och han bjöd mig på en Irish coffee som var fruktansvärt irish och väldigt lite koffe. Uh, han tyckte det var så roligt, ...att jag skulle se båda sätten. du kan vara min gäst, du kan sitta bara sitta, bara sitta, bara sitta kvar här när alla går ut nu så får du se andra sättet. du kan bara sitta hos mig här. Så var jättetrevligt. Uh, men då mellan sätten... så städade de av och så vidare och så pepptakar då, chefen som, som inte alls var trevlig mot sina anställda. Så, så när jag satt där och spelade in andra sätt så smyger han upp framför mig och så pekar han på min ficka där det lyser lite lite rött och han bara ”what’s that?” för man, han, han var ändå respektfull mot alla runt att man började inte bråka så. Och jag tittar ner och så säger jag ”oh sorry it’s my mobile phone” och så tar jag upp min lilla inspelare och så tittar jag på och så stänger jag av den. Och det gjorde jag, för jag är inte dum i huvudet på det sättet. För jag har sett honom, det har jag skrivit om på min hemsida också, jag såg honom när han plockade minneskortet ur en videokamera en gång, av en som satt och filmade. Det var ju lite dumt att sitta och filma, kan jag ju tycka. Men så att han gör sånt liksom. Men han var oh, okej, okay, sa han och så gick han vidare. Och så stängde jag min <hör> mobil. Så, så det blir det ingenting där jo, det blev en och en halv låt, men det var, det var, det var första sättet, så det var mest soundtrack. Sen, sen fick jag fixa till detta till andra sätt, så jag fick den låten jag ville ha. Det var en speciell låt jag ville ha den kvällen. Och sen var det, Mariah Carey spelade på Beacon Theatre 2015, jag och Jenny var där och tittade på hennes julshow, det var en av de finaste stunderna i mitt liv. Och då satt vi uppe på läktaren på Beacon och bredvid mig var trappan, jag satt liksom ytterst innan trappan. Och jag hade folk framför mig och till höger och jag tänkte vad fan, jag sätter bandaren i trappan, det är ju färdigt, alla, de börjar släcka ner nu, det är ju konsertdags. Så det gjorde jag. Och givetvis, givetvis, kommer där då en jävla försenad människa, som givetvis ska vara just uppe precis vid min läktare. Så där kommer en tanta med ficklampa och lyser på trappstegen, som man ju gör för att inte snubbla, och så lyser hon rakt på en liten maskin. Bara, och hon håller den, liksom ficklampan på den och så ser jag i, de, ja, ögonen var som frusna, fruset armeringsjärn och jag bara <här> Så jag plockade in maskinen och stängde av i åtta sekunder och så gick hon vidare och sen satte jag ner den igen. Och så fick jag resten, jag missade den halv låt eller något sånt i början. Men det är bara Åh, oh, kunde inte den personen haft biljett i alla fall bara trappan bredvid, eller någon annan läktare, eller någon annan kväll? Hon körde ju 6, 7, 8 kvällar i rad. Så typiskt. Och det är liksom att jag bara, jag ställer den i trappan för det är det ingen som ser. Fick lampa Fan Vilket folk. Det jag är mest nöjd med egentligen, jag har spelat in Iron Maiden några gånger och jag har spelat in, jag spelade nog in Kiss. Ja, de har ju bara spelat in och filmat. Jag ska spela in dem i Malmö 2010, men den kom ju som soundboard. Och sen så filmade jag dem på Sweden Rock 2013, vilket ju är den sämsta spelningen de någonsin, någonsin har genomfört, alla kategorier. Så att, det är lustigt att jag är inte är en del av Kiss botläggvärlden på det sättet. Det bästa jag har gjort är Ace Frehley i London på Astoria. Den, den bandade jag och tog ljudet på. Och det blev den bästa av de inspelningarna som finns. Plus att det, var ju en av, det är ju en av de bästa Ace-solospelningarna någonsin. Det är nästan så att det kändes som en Frehley's Comet-spelning. Eftersom vi, vi fick ganska många låtar från den tiden. Han körde Stranger in a Strange Land en handfull gånger där 2008, vilket var väldigt trevligt. Så, men annars är jag faktiskt inte en del, jag spelar ju inte in Paul Stanley till exempel på Irving Plaza. Det kan man tycka vad man vill om, men det... Det är ju en sak när man bandar, det är att man måste hålla sig stilla, eller i alla fall inte sjunga med och så vidare, för det blir ju aldrig bra. Och eh, jag tänkte, Paul Stanley på en klubb i New York, det här är min kväll. Nu, nu kör vi, det här, det här är, det är min. Så den, där levde jag ut istället, och det kom ju en inspelning sen tack och lov, som är bra så. Men där, där är några grejer jag kan ångra, jag vet egentligen inte om det är ångra. Men ibland så har jag känt efter att varför tog jag inte med den ändå? Kommer jag på någon sån? Jag försöker titta här nu. Ja, jag åkte så extreme, bandet, i London på Astoria 2008, i november. Och konstigt nog, det är ett stort band och det var stort att de var tillbaka, de gjorde ganska bra och kom tillbaka-skiva och allting och spela på Astoria, Jag var fullsatt. Och där var ingen som bandade det. finns ingen inspelning, det finns ingen ljudinspelning från London-giget. Jag vet fortfarande inte riktigt varför jag inte tog med, varför jag åkte och bara tittade. Det borde varit en sån grej som jag spelar in. Men av någon anledning så gjorde jag inte det och det, sådär efter efterhand nu så bara Fan vad dumt! Det borde jag ha gjort. Varför gjorde jag inte det? Och likadant, jag åkte till New York 2012 för att se Allman Brothers och de spelar ju in sina gig själva. Så det var ju trevligt, det kom ju så där bara dagen efter. Men jag såg ett gig på Blue Note. Jag satte mig i taxin från flygplatsen, rakt in till hotellet, dumpa väskan, rakt ner till Blue Note och han precis tittade på en gitarrist som heter Chuck Loeb. en sån här supergitarrist som har släppt en platta som heter Plain and simple. Och han är, en, han är en urtypen för varför jag börjar banda, för att det är ingen, det är väldigt få som bryr sig och det är ingen som spelar in. Och att jag inte hade bandaren med där, det stör mig fortfarande. Han, är, han dog sen bara nu för några år sedan. Så jag får aldrig se honom igen. Jag fick se honom en enda gång. Och då gick Will Lee, basisten, ifrån uh, Paul Schäfer eller från vad heter det, hans, David Lettermans band. Han spelade väl med i, på Ace så liksom, han gick upp och gästade och liksom, det var en skithäftig spelning som bara hände just då och som jag bestämde mig för, Nej, den behöver jag inte spela in. Det, det kan störa mig uh, att jag inte gjorde det, faktiskt. Men annars är det nog inte så mycket som som jag har missat, utan det har mer varit att det har misslyckats eller något sånt. Och det är inte ens det har ju hänt särskilt mycket. Så jag, tur i oturen, jag har... Jag tänker så här att jag ska lägga allting nu upp i något jävla molnkonto. Det är ganska många terabyte. Men eh, idag är det många terabyte, om tio år så kommer det inte ta någon plats någonstans och då kommer vi ha allting in i ett chip i huvudet eller någonting, hoppas jag. Men för den dagen jag ligger på ålderdomshemmet så vill jag bara trycka på play. Och så vill jag att den ska gå igenom alla spelningar jag har sett där. När jag inte kan röra mig eller något sånt ändå. Då är det det jag vill ska hända. Och det är väl lite därför, jag har, som sagt jag spelade in för att jag ville vara en del av den här världen. Jag, jag älskar, jag älskar så innerligt bootleg och bootleg-LP-skivor från förr. Jag tycker om de som kommer idag med men det är inte samma sak. De är snyggare men de är de är dyra direkt liksom, det är inte det. Jag ville så gärna vara en del av den världen, jag ville så gärna att folk skulle kunna höra även spelningar de inte trodde. För det är en sak med Metallica, eller Maiden, eller Kiss, det kommer alltid inspelningar. Men det är inte lika självklart med Per Gessle, eller med Magnum, eller med andra band som inte alls har samma samma st stora tilltal. Och idag är det faktiskt ganska svårt, känner jag. Speciellt här uppe i Skandinavien, vi är inte så himla många som spelar in. I alla fall inte som släpper ut sina inspelningar. Ta en sån grej som Guns N' Roses på Ullevi, nu där stora kom tillbaka, Not in this lifetime turné. Hur många inspelningar har ni sett? Alltså det finns ju videoklipp på Youtube, men det är inte det jag menar. Jag menar någon som dedikerat ta med sig en maskin för att filma och, eller ta ljudet. Hur många sådana inspelningar har ni sett av den? Jag vet att det finns en, för jag har en, men det är från en kille som jag känner som inte vill släppa ut den, för han vill inte se den på köpskivor och sånt från Japan, och det fattar jag. Men jag vet att det finns en, av 50 000. Hade, de varit, hade det varit, på 90-talet där, där är det ju både filmat och ljudet och sånt. För att då, då spelade folk in på ett annat sätt. Men jag vet inte, jag tror den, jag tror på sikt att den världen kommer att dö. Efterhand som artisterna som har fans som bryr sig dör, så, så kommer, kommer den kulturen att dö ut. Och till slut så sitter vi där. Som vi gör nu med Lionel Maplesons inristade vaxgrejer. från då förra sekelskiftet som är det enda sättet att höra hur den operamusiken lät, så kommer vi att sitta där om hundra år och så är det kanske ingen som spelar in konserter längre. Men man kan lyssna hur det lät på 90- 2000-talet. Och då kanske man tar fram någonting som jag har gjort och så tänker man, gud vilken tur ändå! Att, att någon spelar in det här, att den här ibland speciella händelsen, den här, shit det var någon som spelar in det här giget Köpenhamn 89 med Black Sabbath när Ian Gillan gick upp och gästade. Vilken tur att någon hade bandan med sig. För annars hade det ju varit förlorat. Nu finns det något fint i att någonting är förlorat också. Jag spelar in, eh, svenska progbandet Träga Esse Stenar ett av de banden jag tycker mycket om från den tiden. Och de har spelat in några gånger eh, i början av 2000-talet då när jag hade börjat spela in. Och jag frågade trummisen där, Thomas. Eh, när jag träffade honom eh, vill du ha de här inspelningarna? Och han sa, aldrig i livet, sa, sa han. De konserterna, den musiken har vi gett bort. Den, den, den finns, ska inte finnas längre. Vi, vi ger bort vår musik på konserterna och det är bra där, den ska inte lyssnas på igen. Det är ett väldigt fint förhållningssätt, tycker jag. Att han hade inget intresse av att lyssna på gammalt, han ville göra nu. Och inte lyssna på det som hände då. Men å andra sidan så har jag spelat in Bo Kaspers orkester ganska många gånger också, som jag tycker väldigt mycket om. Och där frågade jag eh, keyboardisten Mats Schubert en gång, nu, sen, jag tror det var senaste gången jag såg dem. Är, jag har faktiskt spelat in er och filmat er ganska många gånger genom åren. Vill du ha de grej, prylarna? Bara, bara, det är bara jag som har dem, för där, det, där finns liksom ingen stor fankultur. Jag, har, jag kan inte sitta och ladda upp Bo Kaspers i Jönköping 2001 för att det är ingen som bryr sig. Eller jo, någon, men det är liksom... På, på, på det stora hela så är vi väldigt få som engagerar oss i det bandet. Men han blev jätteglad. bara Shit, vad är det du har spelat in? Och så skickar han en lista. Oj, vad häftigt. Vi har aldrig tänkt på att liksom arkivera oss på det sättet. Vilken tur! Jag, jag tar jättegärna detta. Så, och så fick han då en hel hög med prylar där som jag hade både filmat och spelat in. Och bara Varsågod, och tack för att ni spelade. Det är, jag älskar musiken. Och roligt att du ville ha mina inspelningar, så har ni det till era arkiv liksom. Och kan, när ni sitter på hemmet, kan kommer ni ihåg när vi var i Helsingborg på Konserthuset och fick spela tidigt 2006 för att det var melodifestival Som Så vi fick gå på klockan fem för att alla skulle hinna hem till melodifestivalen. Kommer ni ihåg den spelningen? För den har vi här. <laughs> det är roligt. Och sen är det lustigt hur, ja, Självklart har det alltid varit olagligt att spela in, eller mer eller mindre lagligt i början, men det blev ju väldigt olagligt och bootleggers eh, förstörde musiken och artister har ju då satt åt bootleggers genom åren. Eh, vilket ju inte har hjälpt du för det gör det ju aldrig. Men eh, däremot idag så är det ju vi som sitter på det, vi som har bevarat grejerna som skivbolagen slängde. Det är vi som har sparat gamla betaband som skulle hamna i containrar och så vidare. Därför att nej nu rensar vi ut här, det är ingen som kommer att bry sig. Och sen 30 år senare, fan det är ingen som bryr sig om ny musik. Det enda vi kan göra nu är att paketera gammal musik i boxar. Shit vem har de prylarna? Ja vem sitter på dem? Det är ju vi. Samlare, det är vi som har spelat in, det är vi som har, det är vi. Det är vi som har kollen på vad som finns, det är vi som kan berätta för Black Sabbath för att Paris 70 är egentligen i Montreux. Eller en Montreux, det är Bryssel. Så att till och med så att Black Sabbath efter många år skriver Bryssel nu när de släpper ut den, för den släpper de ju en gång om året i en ny Paranoid Deluxe-box, samma innehåll alltid. Och så släpper de numera att den heter Bryssel, inte Paris. Och det är vi, det är inte dem. Så att varsågod, skivbolagen. Så länge ni nu har kvar, jag vet inte hur långt skivbolag har kvar, och det är ju ingen mänsklig rättighet heller. Att, att det ska finnas skivbolag. Jag älskar ju er för vad ni har gjort för mig. Men jag tycker det är roligt också att ni, att vissa av er har behövt det vi har gjort. Det tycker jag är roligt. Det går liksom i cykler. Ja det var väl en trevlig liten saga om en liten pojkvaskor på 24 år som bestämde sig för att nej nu ska jag ta tag i detta. Jag säger, som sagt, ingenting av detta är ju sant. Det här är ju bara påhitt. Allt detta är bara trams. Så att eh, det är ju ingen idé att någon försöker hitta på någonting utan, eh. Men det är roligt att hitta på saker ibland. Det är roligt att berätta saker ibland. En liten saga då och en liten saga då. Till slut så har man många sagor. Eller 300 ljudinspelningar som världen har tagit del av och kanske blivit lite, lite bättre av. Det har i alla fall varit min förhoppning. Tusen tack för att ni har lyssnat, det här blev väl långt som bara den gissar jag, hur långt blev detta egentligen? Jag shit, det blev långt men så blir det när man går ner i minnenas arkiv. Tack för att ni har lyssnat, tack för att ni var med mig på min lilla 20th anniversary special här, jag ska se vad jag hittar på för fiffigt namn och döpa den till. Och så påskavsnittet kommer väl bara om några veckor och då kör vi, då kör vi frågor från, från fansen. <går> Nej vad heter det? i MAD där man skickar in. Eh, Forum för forskare FFF. Åh <går> oh, vad jag hoppas att det är någon som skickar in ett kort och skriver under med Rick Arce från Ljusdal. Det hade varit roligt. Ni har några veckor till på er i alla fall. Skicka in kort eh, om ni har någon fråga som ni vill jag ska ta upp här i radio. Så, så, så lovar jag att göra det. Jag kommer att läsa upp allting om jag hinner. Jag kommer inte, jag ska lägga allting blandat så att jag och inte tittar på det innan jag gör poddavsnittet. Men nu, jag har fisk tittat nu för jag tycker det är roligt när det kommer kort men jag ska inte titta på det igen utan nu ligger det bara i en hög och sen ska jag bara dra kort efter kort och så får vi se vad det står. Och det kommer att bli spännande för alla inblandade. Tack ska ni ha och ta hand om er, jag hoppas att våren kommer till oss snart och kan göra våra dagar lite ljusare Mm. Glöm inte att vaccinera er så att, vi, så att vi kan träffas. För vi behöver träffas, vi behöver, vi behöver finnas någonstans i klump igen och ha lite roligt ihop. Och kanske lyssna på en föreläsning om Wicked Lester eller någonting. Det hade jag tyckt var kul. This is your host, Jack Killian, on KJCM 98.3 on your FM dial. And good night, America, wherever you are.